Ska vi se, vilken fantastisk match på Pont, måste jag säga. Imponerade, supergrattis. Mm. Det är otroligt bra Halland. Att ni var så bra. Jag vet, Patrik pratar om att ni är väldigt kollektivt starka. Mm. Men det här var ju mycket bättre än vad jag trodde. Mm. Vad säger du, Marie? Ja, ett bra, ett anfallsspel som vi kan lita på utan problem. Det var inte så roligt. Vi var väldigt noga med att tänka att vi skulle hålla upp oss i försvar då. Mm. Och vi visste att de kommer kontra. Det är deras sätt att anfalla för att de ska klara oss. Så att vi, var det skärpan att försöka hålla upp oss då. Och sen så lita på våran fantastiska offensiv. För vi är ju väldigt duktiga. Mm. Väldigt bildade tjejer som kan lita på. Väldigt bra. Ja. Var det någonting i spelet, Marie, som du var extra nöjd med? Jag tyckte det verkade inte som någon var nervös och de spelade på som... Ja, att vi använde olika anfallsvapen, att vi klarade av de här omställningarna, våra mittbackar eller backlinjer, ja. Att vi klarade av det. Och sen får vi igång vårt mittfält, det har gått en 10 minuter, så får vi igång vårt mittfält i anfallsspel, både i försvar och anfall, och det var ju också en nyckel. Ja. Det tog lite tid i början där, men sen... Ja. Patrik, vad heter du? Får jag fråga dig också? Peter heter jag. Efternamn? Svensson. Okej. Okay. Patrik Bergström med Peter Svensson. Vad säger ni om det här? Är ni, förutom det Marie sa nu, är det något ni kan lägga på där? Ja, man kan väl egentligen förtydliga det Marie säger med våra anfallsvapen. Idag gör vi mål på en fast situation. Jag gör mål på en situation i centralt av en forward. Jag gör mål på inspel från kant och jag gör mål på inlägg, ett längre inlägg. Så att det var mål på många olika sätt. Och det var det Marie sa egentligen, med många anfallsvapen. Ja, imponerande. Sen kommer jag ihåg när jag pratade med dig, Patrik. Jag sa att ni är kollektivt starka, det visar ni verkligen idag. Det var hela banan som ni var bra på, tycker jag. Ja, Peter, det var något som... Ja, jag skulle vilja tillägga också att gruppen som grupp är väldigt starka. Ja. Som lag, vi har byggt in en homogen grupp. Och det tycker jag är en stor faktor också, att vi kan vinna. Och vi har kul varje gång vi träffas. Så vi har haft bra samlingar bort och ändå. Har du gått med en dans på rosor hela vägen när man ser från elitflicka och så vidare uppåt? Vi har ju haft en trend som har gått uppåt, tycker jag, hela tiden. Vi har inte haft det helt enkelt, har vi väl inte haft. Vi har haft motgångar, vi har haft tuffa matcher, men jag tycker att vi har haft en trend som hela tiden har pekat uppåt också. Förutom det så var väl matchen mot Stockholm den stora höjda matchen? Det är till och med Stockholm så att de var bättre. De brukar inte erkänna i Stockholm nämligen att de möter ett bättre motstånd än de gjorde dem. Mm. Nej, den här matchen var då ännu ett snäpp, skulle jag vilja säga. Om vi tyckte att Stockholm var den bästa matchen man hittade innan, så var det här ännu ett snäpp. Vad var det som ytterligare var snäppet? Det var offensiven, skulle jag vilja säga. Vi fick med utdelning och vi anfall på många sätt. Mm. Toppar idag, Patrik, i ditt lag? Toppspelare? Ida Strömblad var ju fantastisk på innermittfältet. Ja. Vad är mer? Rydell. Rydell var bra, framförallt i andra halvlek. Rydell var väldigt bra i andra halvlek. Så centrala mittfälten var mycket, mycket bra. Vilka spelar där nu? För kan du ta om namnet? Vilma Rydell och Ida Strömblad var centrala mittfälten. Ja. Vad säger ni om, vad säger du, Marie, om Sörmland? Sörmland hade... Vad ska vi säga? De hade ett spel för kontra och stundtals så klarar de ju det, så det gäller ju bara att hålla detta. Men annars är de ju inte en så humilig som vi. Nej. Det var en ganska klar och tydlig och rättvis. Kan du utan att darra på manschetten säga att Halland är bäst i Sverige? Det kan jag gott och väl säga. Ja. Hur ska ni fira detta? Ja, nu ska vi ju tillbaka här och samla ihop oss lite och bara fundera på vad vi ställer till med. Och sen ska vi äta en god segermiddag. Men du glömmer att vi ska sjunga lite i omklädningsrummet också. Ja, just det. Detta är dock... Har ni inte en tradition att ni har segermiddag med motståndarlaget? Jo, ja. Det ska vi kunna klara av. Ja, man kan väl förtydliga att de hade tre väldigt bra offensiva spelare där framme. Kan du namnen? Det kanske står. Nej, det kan Madeleine Plan tillsammans. Matilda Plan. Ja, Matilda Plan tillsammans med två tillvaro. De var giftiga. Det var starkaste laget, tycker jag. Ja, härligt. Det är båda detta gott nu för svensk flickfotbolls framtid efter debaclet i VM i Kanada för svenska damlandslaget. Fråga Hans där, som är spelarutbildare. Vad heter Hans i efternamn? Hans Jonsson heter jag, är spelarutbildare. Känner du Hans? Från tidningen svensk damfotboll där. Vad säger du, båda detta gott? Flera av de ingredienserna som framtidens fotboll behöver, de finns i detta laget. Vi har en väldigt bra sammansättning av den här laguppställningen. Okay. När man ser matchen här så hotar vi på högersidan, vi hotar på vänstersidan, vi hotar central. Mm. Vi skjuter utifrån och vi har alla de här ingredienserna. Ett anfallsspel som bådar jättegott här, va? Fantastiska
intentioner och det går fort. Mm. Fråga motståndaren. Okej. Okay. Ja. Ja, jag tackar. Ja, bra. Absolut. Mm. Tackar. Tack så mycket.